Shasha. Hey. Eftersom att ni är här så tänkte jag berätta om When the Blackbird Sings. Och jag har två delar. Ena delen handlar om mina bilder. Men det är inte bara mina bilder utan det är alla de kvinnorna som har varit involverade och männen. Det handlar om naturen och skymningen och om hur vi ser naturen som perfekt. Vi tittar på en gammal ek. Det är det vackraste vi har sett. Vi tänker aldrig att den här eken är för gammal eller för stor eller för mycket bark, nästan lite för rynkig. Jag har tagit med mig en text som jag först läste 2018 då jag ställde ut i Edinburgh och den är på engelska. Jag ska försöka prata svenska men det här kommer väldigt naturligt på engelska. Men texten tar jag med mig för den är fortfarande högaktuell. Efter jag läst den texten så tänker jag läsa ut lite ord som kvinnorna har skickat till mig. För att för mig så är deras röster och deras resor lika viktiga som min. Inte bara för att de är med i bilderna, utan för att vi alla anknytna och connectade. When the blackbird sings is the time we call twilight. Like a messenger, the blackbird calls out. It is called the blue hour by the great artists, but I can assure you it's more like 15 minutes. This fleeting moment is the time I spend photographing nature, women, and daughters. Every full and new moon, 12 months. I knew that if I limited my time, I would be more present. And when I'm more present, I'm more connected to her. I noticed in 2016 that when the blackbird sings, I felt comfort. It was almost soothing. Like a short break from what we call day and night, like a pause in the forever turning wheel we call life, like a very, very, very welcome interruption. It was a hard year, and not only for me. My personal journey was wrapped up in loss. The world seemed to be overdosing on testosterone. I was taking the other hormone, trying to create life. Meanwhile, I was trying to create a new generation. We lost the older one, my grandmother. In the end of 2016, these feelings increased. Something had to be done. I decided to strengthen women around me, and I knew if they felt stronger, I would too. When I heard someone talking about grabbing them by the pussy, I knew that was what I wanted to do too. Not in that way, obviously, but spending a whole year surrounded by naked women worked wonders. Together, we dropped everything. We bared it all. Fears, weaknesses. In that moment, we felt the power. I mean, I had to give birth to something. When the blackbird sings became a symbol of life. Life as a chain of short moments, all joined in that amazing swing between light and dark. Do we hear the birds? Do we see the shift in light? Are we present in this forever changing momentum? I don't believe we lost connection to nature, like that would be something separate from us, more like we are nature. Är det någon här inne som inte vet vad det här arbetet handlar om? Så jag började fota natur och kvinnor 2016 då jag fick min första mens efter min andra IVF. Det låter ju så här jättepersonligt och det var det. Men vad bilderna symboliserar är creation, skapelse och att vi kvinnor
och män, Olaf, som inte skapar liv, måste ändå skapa någonting. Här är lite ord från kvinnorna. Men det har lossnat så mycket skam sedan dess. Jag kanske inte kan säga att vi är bästisar, min kropp och jag, men i alla fall vänner. Like stepping out of time and into the wholeness of nature with the playfulness of light and sight. Obehag inför det otämjda, samtidigt som lockelsen till att stanna sjunka längre in. Den relativt korta skymningen tvingade in mig i nuet. Being held in my mother's arms again and witnessed only by her loving gaze. När skuggorna kryper fram bakom träden och stenarna känns fukten i luften. Vi vet att den timmen är förbi. 15 minuter. Vi packar ihop och vandrar tillbaka genom en porös värld. En mytologisk plats, ett gränsland mellan dröm och verklighet. Den där kvällen klev flickan in i skogen, tog av sig sina kläder och kände sig nervös, sårbar och blyg. I skymningen i mossan under träden föddes kvinnan. I hennes egen kraft, egen kropp och utan skam. Viljan av att synas, att bli sedd. Hemma och sann i verkligheten. Sen har jag massor på engelska, men vet du, vi är i Sverige så vi skiter i det. Mamma sa, tack för att du gjorde mig till en gudinna. Och jag sa till mamma, nej, jag gör inte dig till gudinna. Jag bara påminner dig. Mamma sa, påminn mig igen om 20 år. What? She could see me. I'm not alone. Jag vet inte vart ni var någonstans i era liv 2016. Men vad jag är medveten om är att under den hösten så skedde väldigt mycket. Inte bara i min värld, men i den stora världen. För mig, att gå in i naturen, i skogen och inte bara själv, gav mig full tröst. Och det som är så himla intressant med den här resan som jag påbörjade då var att jag visste inte att jag skulle stå här idag och prata mer om det här. Jag var så, kände mig så hopplös och desperat att det enda jag kunde göra var att förankra mig själv i naturen. Att vilja bli sedd, att synas. Vad jag upplevde då var att gå in i skogen med kvinnor. Nu har ju män gått in i skogen med mig också. Ola för mig i utställningen. Inte många män, men somliga män. Manu är också med någonstans här. Vad som sker när vi går in i skogen tillsammans och blir sedda är att någonting etableras i oss. Det är inte så att skogen, som jag nämnde tidigare, är rogivande, vi går in i skogen, utan för mig blev det rent symboliskt att gå in i mig själv. Och just den där platsen av närvaro där du ligger i mossan, du sitter på en sten, du lutar dig mot ett träd med all den smärta, ovissheten om framtiden, motståndet kanske, för att ta det där nästa steget.
på den platsen är det som att vi blir nästan tvungna att inte bara lyssna på koltrasten utan också lyssna fullt på oss själva. Det som är så viktigt att nämna med den här processen som jag gick igenom är att för att läka så behöver vi skapa någonting av hopplöshet och misströst och smärta. Vi kan inte hålla i de känslorna själva. Nu blir jag jätterörd. Det jag inte fattade när man tittar på bilderna, det är att sådana negativa känslor som vi inte vill ha, att de kan bidra till sånt här. Jag brukar prata om bilderna, visst jag håller i kameran och naturen höll oss. Men det som sker när jag fotograferar, när jag ser någon i skogen, är någonting helt annat. Jag tittar fortfarande på de här bilderna, jag vet att vi i Sverige har jantelagen och allt det här. Men när jag ser det här så ser jag vackerhet, det yttersta, det vackraste. När jag använder orden som vackerhet och att det är snyggt så menar jag inte bara att det är en snygg bild och den är väl well lit, utan vad jag ser är kraft och livet själv. Jag ställde ut i Edinburgh 2018. Och då kom det massa press och jag hade massa artiklar och de skrev om mig och det var på webbsidor och sånt där. Och så tänkte jag så här, gud det här var ju en jättefin artikel som Daily Record la upp på Facebook. Så jag tänkte prova på det här, du vet när man ger Facebook och Instagram pengar, alltså boostar de någonting så att fler personer kan se det. Och då skedde det så att jag försökte boosta den här länken och det var liksom mitt första meddelande som sa nej. Det här är sex. This is a pornography. We can't boost your link. Och det är liksom den andra delen av skammen som ligger i främst kvinnokroppar men också i den manliga kroppen. Och hur nakenhet jämt är förknippat till porr och sex. Sexualitet är något annat, det tar jag nästa år när jag ställer ut här. Men jag tänkte just den här porrificeringen av kvinnokroppen är extrem. Har någon fråga? Nej? Jag fortsätter bara. För jag tänkte, jag kan prata så väldigt mycket om skymningsljuset, hur under den här, vi har dagen, vi ska vara produktiva, vi ska arbeta, vi ska tjäna pengar, vi ska göra de här grejerna. Och så har du skymningen som stiger in och sen är det natt och då ska man sova och kan man inte somna då är det kaos. Vi har liksom de här strukturerna i våra liv om hur vi ska bete oss runt olika ljus. Och för mig som jag läste på engelska här så var skymningen liksom som en öppning. Där allting var tillåtet. Att vila. Att bara vara blev liksom det mest signifikanta för mig. Och att bara vara för mig, att vara närvarande, är att vara fullt levandes. Och det var nästan som under 2016 när jag upplevde det innan jag satte igång och fota. Men det har liksom varit en process som pågår. Och ibland, jag har ju ställt ut massor i Edinburgh förut, men just med det här är det någonting som jag fortfarande söker mig till. Vad fan, ska vi inte köra lite female nipple och sånt där också? Men gör det, så kan vi gå tillbaka och prata om koltrasta sen. Det här är ju kul. För jag tänker att fortsätta att prata om mitt. Så måste man nästan nämna det här. Som jag nämnde så trodde jag bara att den här tanten gjorde en hel historia om sin fertilitet. Jag kunde inte bli gravid. Jag fick lov att föda någonting annat. Det kom ut en jättestor svart koltrast.
Så tänkte jag så här, fan det här går ju bra. De har skrivit om mig. Jag vill boosta länken. Jag vill få ut de här bilderna. Jag vill ju att människor ska se mina bilder lika väl som man ser Pornhubs bilder. Men så fort jag satte igång på Instagram. Jag ska inte säga Instagram 100 gånger, för jag tycker att det är så himla, blir så nego. Så insåg jag att bröstvårtor kan man bara titta på om de föder en bebis eller en bebis. Alltså en mans bebis. Bröstvårtor får man ta bort. Den här bilden tog de bort. Och där finns det inte ens en gång en bröstvårta. Då insåg jag att en vanlig, den naturliga, den åldrandes, den rynkiga, den lilla, den stora, den blödandes, den smutsiga, den luktandes kroppen var liksom det värsta man kunde se på sociala medier. Till en sån, to that degree, that vad vi blir födda med varje dag, vad vi äter genom våra ögon, nästan dödar oss. Inte för att jag inte tycker att man kan se bilder som har blivit retuscherade. Men jag tänker så här, om man visar tuttar, visa alla tuttar eller ta bort alla tuttar. Den här separationen av naturliga kroppar som de är till censurerade scratching out nipples on babies för att låta bilden vara uppe är inte bara skadligt, men till viss del så dödar oss. Jag blev ju inspirerad av porr, så jag tänkte, fan, man ser ju allt. Jag ska försöka det också. Jag vill att mina bilder ska vara uppe. Men, och då också, bara så ni vet, jag anmälde den här bilden. Den togs inte bort. Men när jag la upp den i min story så försvann den. Så mitt konto på något sätt, sånt får man inte göra på mitt konto. Och jag provade. Och ni kan ju tänka er vad som hände med min bild här. Mina tuttar kanske hänger för mycket. Det är kanske därför de tog bort dem. Men just det här skadliga beteendet av vem som är representerad, mångfald, påverkar oss. Vi kan ju prata om det, jag står och nämner det här. Men det som jag tycker är livsfarligt är det som vi process, det som går runt i våra huvuden utan att vi är medvetna. Vilka bröstvårtor man får se och vilka bröstvårtor man inte får se. Jag kan ju säga att de har inte tagit bort en enda bild för Olaf. Men så fort man går in i manlig sexualitet eller män och deras barn så försvinner det. Den här bilden försvann. Jag fick till och med ett långt meddelande om att det var, ja ni kan tänka er. Den här bilden tog de också bort. Jag tänker, vi kvinnor, Sverige annorlunda från Storbritannien, så mitt samtal skulle sett annorlunda ut där. Men kvinnor, vi vet att vid en viss ålder så försvinner vi. Män har jag tänkt väldigt mycket på. Har man inte ett sixpack och är typ en influencer och perfekta tatueringar så finns man inte alls. Det är liksom som ett hål där när det gäller män mellan 19, 25 tills kanske 75 och powerful. Den här bilden är den sista bilden jag tog i serien 2016 till 2017. Den är inte med i utställningen för den handlar inte om mig. Men jag gick själv ut i november och fotade mig. Den bilden la jag upp för jag tänkte att det var solidariskt att visa att jag också kan vara naken och inte bara fota nakna kvinnor. Men den gav mig en 30-dagsspann. Här är ett bra exempel på att så länge man har en G-string, alltså en stringtrosa, så kan man lägga upp bilderna. Jag kom på en sak. Jag tänkte att det är barn här inne, så jag säger det här. I'm going to say this in English. Just for the kids in the room. Later on, it's a picture of a bum with a G-string, but with a butt plug, right? And I'm not quite sure if I want to show that here. I've probably been in UK for too long. I might just leave that. But hur känner föräldrarna i huset? Nej, vi skiter i det. Eller? Ja, jag slutade, jag kände det. That's too much. Vad jag försöker beskriva här är att för mig är det jätteviktigt att alla kroppar ska kunna finnas.
Och när jag säger alla kroppar, då menar jag alla känslotillstånd, alla åldrar. Alla, nu blir jag lite från här, alla lägen inom oss. För så fort vi lägger tabu på naturen själv, så är det nästan som att vi begränsar livet. Så fort jag känner att jag behöver inte köpa så här vaxgrej, och man får göra vad man vill. Jag har det absolut, man får lägga in plast utan man får göra vad man vill. Men det ska finnas utrymme för allt, tycker jag. Men så fort man går in i det här naturliga, så blir det för vilt. Alltså det blir för okontrollerat. Det blir för, alltså så här kan man väl inte bara se ut. Men gud, kolla hon som är så gammal, ska hon ligga så där? De här rösterna. Och jag tror att det är kulturellt förankrat. Jag tror att det är nedärvt genom familjer, för vi är en del av det här. Och det som är så viktigt med bilderna var att vad jag kände på riktigt själv, som är väldigt läkande för mig, det är att jag tittar på kroppar i skogen. Alla kroppar. Till och med Olaf sa nu när jag gått ner i vikt, vi kanske kan fota igen. Jag tänkte aldrig på att han hade en mage när jag fotade honom. För att jag ser bara former och ljus som reflekterar på huden. Och det låter så här tekniskt. Men det som är så viktigt är att vi är bara former och ljus som reflekterar på våran hud. Sen vet jag att vi är allt det här andra också. Men vi är levandes varelser. Jag bevittnar de kvinnorna som jag ser i skogen. Men skogen i sig är ju där och andas och lever och bevittnar oss. Och den helheten där vet jag för mig. Hade jag inte haft det här och skapat ifrån, så vet jag inte vad som hade hänt. Just det här anknytningen och deltagandet är någonting mycket större. Alltså om ni tror att det är en så här fotograf som har ett konstnärssnack här, så är det liksom, det är så mycket större än så. Och jag tänker också att få vara. När får man bara vara? Och vad betyder det? Jag vet inte. Men just det där att vila i. Jag vet inte när kroppar blev tabu. Kvinnokroppar är mer tabu än manskroppar. Men mannens kropp existerar ju inte alls. Vi har i alla fall kroppar. Så den finns ju inte på sätt och vis. Förutom så lite. Men vi är ju kroppar. Jag brukar tänka på den här maskinen. Om man köpte den, vad fan skulle jag kosta? Det måste i alla fall kosta några miljoner. Det kan inte bara vara så här. Du vet att det är ateljärerna, heter det? De här små som går igenom hela kroppen. Ateljärs. Atärer, tack. Om man tar ut dem till de minsta. Och det här är så här vetenskapligt. Alltså inte flummigt utan vetenskapligt. Ni kan googla det här. Då går de runt hela jorden två gånger. Barn går bara runt en gång. Alltså vi håller så mycket i de här kropparna. Håller så mycket. Jenny har gjort den här bebisen. Kolla här. Det är helt sjukt. Som ser ut som sin pappa. Alltså, blir man inte förundrad? Det är helt sjukt. Och det här är så här. Människor föder barn. Det är en bebis här. Men det är helt sjukt. Kolla på bebisen som tittar på mig. Den bara sitter där. Alltså det är det mest fantastiska. Och det är så himla nödvändigt att vi, inte bara jag gör det jag gör, men att ni pratar med varandra om den här kroppsföraktet, skammen, hatet, hur man begränsar sig själv hela tiden. Jag är ju inte så här att jag tycker liksom att man ska älska sin kropp. Det behöver man inte heller göra. Men spendera ingen tid på den, utan var i kroppen. Njut eller inte njut av livet. Känn livet. Om du röker en cigarett, det är mitt bästa. Jag har ju liksom varit jättenervös inför det här. Och då liksom har jag mediterat 3 gånger varje dag. Och liksom ätit jättehälsosamt en vecka. Inte alls. Det slutar med att jag rökte och drack kaffe på morgonen. Liksom. Våra reaktioner över hur vi liksom för oss i livet. Men
den delen av mig hade varit för flera år sedan så hade jag bara, gud vad du är dum, gud vad du är dum. Men jag står ju här och pratar om att det var levandes, att vara närvarandes. Det du gör, känn kroppen, känn hur, när ni går ut, känn vinden på kroppen. Men i och med att vi har så mycket kroppsförakt så blir det också begränsat. Man är liksom bara så här en köttkostym som går runt. Fattar att man är tråkig när de drar. Jag är 47, så nu har jag så här värsta månen på rumpan. Och jag satt liksom, den är kaos med celluliter. Jag satt liksom och kollade på den, för de kommer ju inte gå bort. Jag satt och tittade på min celluliter. Jag bara, gud, det ser ut som månen. Det är en riktig mån. Jag har ett månarsle. Det värsta jag har sett. Och det hela vägen ner. Och det är just den här förundran att vara levande. Så att liksom, istället för att man går in i det här fult, mörkt, ljust, bra, dåligt, smal, tjock. Är man tjock så ser man säkert tjock ut. Är man smal så ser man säkert smal ut. Vill man stiga in i kroppen och förändra någonting, då kan man göra det också. Men att det liksom finns en tyngd i naturen själv. Jag hade lite mer slides där när det gäller sociala medier, men det kändes liksom bra att stänga av det, för det är inte det som jag fokuserar på. Men det jag tänkte säga med det, och sen gå vidare, det är att vi behöver för oss själva, även vuxna, att uppmärksamma vad vi tittar på hela tiden. Jag satt bredvid en tjej på tunnelbanan som satt med Instagram. Och du vet, barn, de gör så snabbt med fingrarna. Hon satt och tittade på unga tjejer. Jag tänkte, ja men fint, hon följer i alla fall tjejer i sin ålder. Och så satt jag och tittade och tittade och tittade angående representation och mångfald. Varenda tjej hon följde var en vit ung tjej. Och hon var inte vit. Och jag tänkte så här, fuck. Du sitter och tittar hela dagarna på ditt flöde i din telefon. Och du finns inte. Du är inte själv representerad. Vad händer i dig när du tittar på bilder som absolut inte är du? Och där tänker jag sluta.